livsstilscoach, tv-spelstestare, hälsovägledare. I somliga öron så låter det kanske som ganska nya och fräscha jobb. Men icke. Snart är de lika mycket historia som Stins, telegrafist och bödel. För det är nu som det händer på allvar. Prylen med oss människor är nämligen att vi tänker och känner. Och det är ineffektivt. Robotarna, de bara kör på. Bara de senaste 5 åren har automatiseringen tagit nästan 500 000 svenska jobb. Och en permanent arbetslöshet på 75% kan komma att bli verklighet snarare än vi tror. Eller handlar det kanske snarare om arbetsbefrielse? För när robotarna tar de tråkiga och monotona slitjobben så får ju vi människor tid över att ägna oss åt varandra och sånt som vi verkligen vill göra. Äntligen utopia! Det här är pensionärsvarning, avsnitt 13, jobbhobbys och ensamhet om framtidens arbetsliv. Idag sänder vi inför en publik i Stockholm. Hej publik! Hej! Bra! Datoriseringen av samhället fortsätter och accelererar. Redan nu så är programmerare faktiskt det allra vanligaste jobbet i Stockholmsområdet. Och bland framtidens jobb finns YouTube-partner och robotutvecklare givetvis, men också skyskrapsbonde. Välkommen hit, Göran Everdahl, journalist, filmexpert och med i Spanarna i P1. Tackar, tackar. Kinderäggsöppnare, vet du vad det är för yrke? Det är någonting som har med tre saker att göra. Tre faser antar jag. Och någonting ska vara överraskande. Nej, nej, vad är en kinderäggsöppnare? Tänk det smart, men det är faktiskt simplare än så. Det finns nämligen de som tjänar grova pengar på att filma när de öppnar kinderägg. Och så spelar de in och lägger ut det på YouTube. Det finns klipp som har 40 miljoner visningar. Wow. Kan Peter alltså Kull med en fjäder? Ja, hur lockande känns jobbet? I och för sig, nu när du beskriver liksom vinsterna som finns där, så rätt så skulle jag säga. Jag ursäkta att det lägger mig, men hur 17 tjänar man pengar på det? YouTube, det finns ju en deal mellan YouTube och de som kollar många. Det är komplicerat det där. Ja, det måste det vara. Ja. Ja. Okay. Gunnar Wetterberg, välkommen också. Du är författare, historiker och ekonom. Tack. Skyskrapebonde som jag nämnde, skulle det kunna vara ett framtida yrke för dig? Nej, tror jag inte. Man måste gå till så många skyskrapor för att få ihop de 100 hektar man behöver. Kan du tänka dig vad det är för någonting? Ja. Berätta då. Hela den här trenden med att man ska odla i städerna uppe på taken och sådant. Men det blir inga yrken av det, men möjligen en kul hobby för dem som bo i huset. Det finns de som tror att det blir yrkande för att det kommer utveckla en ny typ av bonde, alltså en ny bondekompetens. Så att vi får väl se helt enkelt. Det sägs att det bara finns en nu levande människa som till fullo förstår Einsteins relativitetsteori, Stephen Hawking. Det sägs också att det bara finns en nu levande människa som till fullo förstår dagens svenska pensionssystem. Och det är vår ständiga gäst, PTKs pensionsexpert Anna Allerström. Oj, oj, oj. Det var inte dåligt. Tack, nej. Tack. Ja. Om du hade en egen YouTube-kanal, vad skulle den handla om då? Jätter. Inte pensioner? Nej, jätter. Nej. Jag är förälskad i jätter. Sån är jag. En ganska aningen filosofisk fråga. Om det nu blir så att nästan alla jobb försvinner i framtiden, hur ska vi då kunna gå i pension? Ja du, då kanske vi inte behöver gå i pension. Nej, vi får se. Vi ska faktiskt testa dagens gäster här hur pass kompatibla och hur mycket de lirar med den framtida arbetsmarknaden genom några kortfrågor. Är det okej? När du Gunnar öppnar ett kinderägg, är det då för dig en självklarhet att filma dig själv och lägga ut det på YouTube? Nej. Nej, inte så kompatibel än så länge då. I vilken mån tror ni att era nuvarande yrken kan automatiseras och ersättas av en robot? Omöjligt. Tror du det verkligen? Ja. I mitt jobb, ja. Absolut. Herregud. Men att plugga in all den fakta som finns om pensioner i någon form av data? Det finns väl ingenting som kan ersätta mig? Du sa ju precis att jag är den enda som kan det här. Ja, jo, visst. Ja, vi ska återkomma lite senare om du har rätt eller inte. Gunnar? Ja, delvis så har det ju redan hänt. Så att, ja. Och med Göran faktiskt, när det gäller journalistik, så finns det faktiskt redan nu till exempel vissa sporttexter som helt kan skötas som en robot. Alltså man refererar match och sådär. Det finns ju nyhetstexter och nyhetsrobotar som samlar in fakta och sätter ihop det till någon slags standardmodell. Däremot så är jag lite glad, just när man sitter så här på en scen eller om man pratar i radio eller tv, då
än så länge behövs det ju faktiskt människor som sitter och pratar i radio till exempel. Så att några år till så har jag mitt på det torra därvid lag. Radions kaka är liten men säker. Ja, men visst, har jag hört dig någon gång säga att du har pensionssparat ganska bra och säkert? Så att du är ganska trygg ändå. Jag har varit lite paranoid på ett bra sätt där. På ett bra sätt, ja. Men som frilansare måste man nästan vara det. Ja. Våra minnen blir allt sämre med åren. Om det i framtiden blir möjligt att googla i sin egen hjärna, skulle ni då installera det programmet i er själva? Absolut. Vad skulle du googla på mest? Vad skulle bli det mest sökta ordet? Just nu neolitikum. Vad heter det? Vad är det? Den yngre stenåldern. Under stenåldern. Men menar du att du har det i din hjärna som du skulle kunna googla fram? Absolut. Jag menar, jag tror ju att någonstans så finns väl allt det här som man har tagit in. Så att nej, det var ett jättebra hjälp. Intressant. Vad skulle du googla efter i din hjärna mest? Orangea kuvert? Ja, hur många har jag egentligen fått genom åren? Ja. Nej, jag vet faktiskt. Jag skulle nog inte göra det. Jag tycker om att titta framåt. Okej då. Var fan är har jag lagt mobiltelefonen? Det skulle jag googla varje dag. Ja, ja. Sista kortfrågan. Tycker ni att det låter som en toppen tillvaro att tillbringa resten av era liv som orörliga Colin i en drömvärld ute i molnet, alltså lite som i Matrix? Nej. Nej. Hade du sagt ja så hade du varit hemma, Gunnar, i framtidsarbetsmarknaden, men icke. Nej, det låter inte som något toppen. Det låter inte trevligt. Nej, vem, men jag skulle ändå säga att det, om man ska sammanfatta, så är det kanske Göran ändå som var mest kompatibel med framtidsarbetsmarknaden. Oj. Känns det bra? Det känns toppen. Men Göran är överraskad, kan jag säga. Jag tror Göran är yngst också, så det är inte så konstigt. Nej. Hur mycket identifierar ni er med era jobb förresten? Ja, väldigt mycket. Men det blir svårt för dig då, för du är så mycket. Du är historiker, du är samhällsvetare, du har varit samhällspolitisk chef på Saco. Skogsbonde. Ja, författare. Det blir kluvet för dig, eller? Ja, nej, men alltså jag tycker alla de här grejerna jag håller på med är väldigt kul. Så att visst, jag är hemskt identifierad med det. För jag funderar lite på, för det här med jobb och identitet, det är lite olika beroende på vilket arbete det handlar om. Alltså, vilka jobb är man, så att säga, och vilka jobb jobbar man som? Förstår ni vad jag menar? Det är lite olika. Jag började som sjukvårdsbiträde. Ja. Det jobbar man som. Det jobbar du som. Mm. Vad säger ni? Vilka jobb är man? Vilka jobb jobbar man med? Det ska väl finnas någon slags personlig entusiasm och engagemang när man är någonting, antingen man är, och då kan man nog vara ett sjukvårdsbiträde ifall det är det man vill ägna sitt liv och sin tid åt. Det orkar man inte. Det finns en del jobb som man måste koppla av. Och det var det starkaste med sjukvårdsbiträde. Det är väldigt engagerande när man är där. Man måste klara av att hålla på distans om man ska fixa det i längden. Men det är sjukvårdsbiträde. Har ni någonsin stött på en läkare som inte har sagt jag är läkare? Har ni någonsin hört en läkare säga jag jobbar som läkare? Det finns ju inte. Då skulle man misstänka att den personen hade köpt sin legitimation någonstans. Ja, men det är man ju. Ja, men det är ju så man är. Också poliser är ju poliser. Men revisorer, de är vi ju inte revisorer. Eller har jag snett ute? Jo, de är väl revisorer. De jobbar ju inte med revision. Okay. Ja, men så är det inte så att man måste ha någon slags licens eller någonting sånt där. Då är man väl. Jo, mera. Om man ska in på teknikaliteter. Så ja, visst. Så gör det väl så lite. Men annars tycker jag att engagemang och så ska man väl lägga ner i alla jobb. Absolut, men det har att göra med, tror jag, lite grann att man fortsätter vara det på fritiden. Att det fortsätter i huvudet. Så på det sättet så håller jag med dig. Sen så finns det en annan sida av saken som komplicerar det hela. Det är att det här med, hur ska jag säga, identifikationsfrågor är alltid knepigt. Så fort man säger att man är någonting, antingen det är folkpartist eller vad som helst, så har man liksom tagit ställning för någonting, även för sitt jobb. Så att jag kommer ihåg när jag gick på journalisthögskolan, så var det väldigt mycket att vi blev itutade att vi inte skulle få något jobb. De flesta av oss. Och jag trodde på det dessutom. Så att jag bara, för att liksom hålla mig säker, så säger jag, nej, men jag är inte journalist. Jag kanske blir något helt annat. Jag vill inte ta till mig det där. Så att det tog, jag hade jobbat som journalist i åratal innan jag liksom började acceptera att jag är nog journalist. Det låter som en udda grej att tuta in någon på en utbildning. Varför är det så? Jag vet inte. Men det var väldigt mycket prat om att ni kommer att bli informatörer. Många av er kommer inte att jobba en dag som journalist. Det här var, men samma kommer inte förändra världen. Nej, verkligen inte. Samma sak var det när jag pluggade historia. Ja. Då var liksom
mantrat på arbetsmarknadssidan, det var humanistöverskottet. Ja. Alla ni som läser humaniora, ni kommer aldrig att få jobb. Sen kollade jag upp det 20 år senare. Nästan alla hade fått jobb. Ingen grupp var så spridd på arbetsmarknaden som humanisterna. Därför att alla hade knäckt vårt självförtroende och sagt, ni kommer inte få jobb som humanister. Och då var vi beredda att acceptera vilka konstiga jobb som helst. Så att hade man brist på någonting så tog man en humanist och svarva till den. Och humanisten var ner den i hål. Ja, en sak som är lite oväntat tidigt återkommer att om man går på kanske en fest och träffar nya människor. Hur lång tid tar det då innan ni får frågan, vad jobbar du med, vad jobbar du med, vad jobbar du med? Men det åkte dit för några år sedan, för då stod det i en massa tidningar att det var den vanligaste frågan. Så nu vågar inte folk fråga det längre. För att det känns utan förutsägbart menar du? Ja, alltså de känner sig för vanliga om de ställer sådana frågor, så att nu måste de liksom handla. Jag synd att du inte ställer den frågan till dig då, eftersom du har så många olika jobb. Så vore det rätt så kul. Slipper jag veckla in mig konstiga förklaringar. Göran, råkar inte ut för den? Jag kan hålla med dig om att jag tycker att den förekommer mer sällan. Det är som att den har kommit ur modet att det har blivit lite grann, nästan lite pinsamt att ställa den frågan. Det är mer jag som ställer den frågan för faktiskt. För jag är så nyfiken. Ja, inte bara av slentrian utan det är för att du är nyfiken på riktigt. Ja, jag vill inte att det ska bli en pinsam tystnad. Det spelar väl in också. Ja. Jag försöker nog undvika att säga vad jag jobbar med om det inte är någon som är liksom lite mer nära, för att annars så blir det så tråkigt om jag säger att jag jobbar med. Du menar att det är tråkigt? Jag är pensionsexpert. Ja, antingen så blir det så här att jaha, det var hej då. Eller också så blir det så här, jaha, det här orangea kuvertet och hur och vad svårt och vad krångligt allting är och så där. Så du är hellre woman of mystery? Yes, hitta på något annat. Ja. Vilka andra jobb, om man då säger, förutom Annas jobb, då berättar folk inte gärna att de har. Vilka är så här, om man är på en sån? Jag vet att min morsa som var lärare, hon sa alltid att det var att man visste i synnerhet om folk hade fått något is i, för hon sa att hon var lärare, så fick hon stå hela kvällen och höra historien om den sämsta läraren de hade haft som hade förstört deras liv och allting sånt där. Så att hon ibland undvek att säga att hon var lärare. Parkeringsvakt måste ju också vara något. Ja, jag tänkte parkeringsvakt. Det kan inte vara så roligt. Obducent kanske. Ja, det har ju en dålig klang efter 80-talet. Ja, just det, precis. Fast de var väl oskyldiga, visar det. Ja. Men det är en dålig klang, så jag bara. Ja, det är möjligt. Alltså, det är inte allmänt ifall man har så här, plockmat och står bredvid en obducent. Man bara hoppas att de har tvättat händerna. Så hade jag det på min studentkorridor. En av mina kompisar gjorde sin termin på patologen. Mm. Och han hade som stor skylt på sin dörr. Väck mig när det är tre lik. Och robotarna då, de kommer inte bara mer och mer på arbetsmarknaden, de dyker också upp mer i våra hem. Jag är själv en mycket nöjd husse till en sån här liten robotdammsugare faktiskt. Har ni skaffat robotdammsugare eller sån här robotgräsklippare? För mycket gräs. Ja, nej, alltså jag kommer ihåg att jag läste om de där robotdammsugarna när de kom. Nu antar jag att de som har allting tekniskt har blivit bättre, men de här tidiga exemplaren som jag såg, det var lite grann, de dammsög lite på fyllan. Alltså det var väldigt slumpmässigt vad som blev rent och vad som inte blev rent. Men jag antar att din håller en annan klass. Ja, så ni har inte det. Jag undrar, hur pass är representativa? Hur många här i publiken har robotdammsugare eller robotgräsklippare? Ja. Det är faktiskt exakt en elftedel. Så att några... Ja. Men det här är då bara början, för en dag när vi alla går i pension så finns det ett annat gäng då som jobbar vidare som om ingenting har hänt. Och jag pratar då förstås om robotarna igen. Och än så länge åtminstone så är det vi människor som programmerar och utvecklar robotar. Och då säger jag välkommen upp på scenen Danica Kragic, professor och robotforskare på KTH. Hejsan. Hej. Du är då robotforskare. Yes, stämmer också att din make är robotforskare? Ja, vi är nördar. Ja, kan man säga att ni har valt ganska säkra yrken framtidsmässigt? Så här? Ja, kanske. Vi är både forskare och lärare. Så frågan är hur mycket, eller många lärare kommer man behöva i framtiden om man lär sig på nätet. Jo, men robotforskare kommer ju alltid. Ja, alltid. Ja. Precis, för alltid. Ordet robotta, tjeckiskt betyder väl arbete ungefär, va? Ja. Och
Och robotarna är väl på ett sätt perfekta slavar egentligen åt oss människor. Man kan tänka att de skulle ha tänkt att vara det. För de drömmer inte om frihet, de har ingen egen vilja. Inte än. Inte än, precis. Men de är liksom, de är lite hungriga, inte trötta och sådär. Och samtidigt är de överlägsna hos människor på många sätt kapacitetsmässigt. Och din kollega på KTH, Linda Johansson, har skrivit den här boken Äkta människor. Hon tror där, och citerar också andra forskare som säger att inom en ganska snar framtid, snarare än vi tror, så kommer alltså så mycket som 75% av arbetsmarknaden vara upptagen av robotar. Det blir alltså en stor arbetslöshet. Vad tror du själv om den uppskattningen? Ja, det är ju väldigt svårt att prata siffror och se in i framtiden. Men alla jobb som kan automatiseras, som man kan på ett lätt sätt då förklara det här jag gör, det är så här jag gör, som kan göras liksom en mekanisk maskin, ja, antagligen kommer att försvinna. Vilka jobb kommer tas över då? Alltså, rent konkret, vilka jobb är det? Ja, låt oss säga allt som har att göra med att sätta ihop saker i olika industrier eller paketera saker. Det tror jag robotar kommer att ta över. Men man har också hört om sådana här saker, konkreta fotomodeller. Yes, men det har mer med datoriseringar att göra. Det har inte så väldigt mycket att göra med robotik i sig. Så att allt som vi kan skapa på en dator, ni pratade lite om de här robotar som inte har någon kropp, men robotar som kan räkna, som kan förutse marknaden eller så. Så att där hjärnans kapacitet inte räcker till, för att vi kan inte göra tillräckligt snabba beräkningar. Där är datorer överlägsna. Det finns en annan sak, det är såna här cykelbud och sånt. Hur lång tid är det till vi har såna här drönare som åker omkring istället? Yes, alltså det finns ju redan idag Amazon. Jag vet inte hur många beställer saker från Amazon, men nu är det stora. Exakt 11%. Ja, okej. Okay. Jättesamma 11%. Jättebra, men förr i tiden så var en människa som sprang runt och hittade varor och packade och allt det där. Nu är det faktiskt små robotar som åker runt och hämtar hyllor som innehåller varor och levererar till en person eller några som packar eller skickar. Men det finns ju fortfarande områden där vi människor är överlägsna roboten. Vi har våra fem sinnen till exempel, smak, lukt, hörsel och de där. Och sen när det gäller humor och ironi så är ju robotarna ganska långt efter sig. Så med detta i åtanke, vilka jobb kommer vi få behålla? Delvis så handlar det om vad vi människor är villiga att acceptera robotar ska göra. Det handlar väldigt mycket om det här att äldre eller personer med som har behov, rörelsehindrade personer som skulle behöva hjälp med att förflytta sig och så. Vissa är villiga att acceptera robotar och vissa är inte det. Så att jag tror att det kommer att bero väldigt mycket på vad vi är beredda att acceptera. Men allt som har att göra med känslor, alltså tolka känslor eller behöva mänsklig kontakt, det kommer vi inte att kunna ha robotar. Nej, det är någon mänsklig touch som stor komiker till exempel är vad svårt. Ja, men låt oss säga att man kan samla in jättemycket data, alltså roliga stories och så. Så kan en dator baserat på den kunskapen som är sparad generera nya roliga stories. Så att, Men fy, vad tråkigt. tycker vi nu, men alltså bara som en sak. Låt oss säga att man går och köper konst. Det är väldigt subjektivt vad vi tycker om. Och ibland så betalar man för saker för att man vet vem som har genererat en viss konst. Men det är väldigt svårt för oss att säga om man inte vet att man tycker mindre om någonting som en maskin har skapat, om man inte vet, om man bara tittar och får liksom den subjektiva upplevelsen. Och samma gäller när man läser eller när man lyssnar på någonting. Det kommer att bero väldigt mycket huruvida vi vet eller inte vet om en maskin har skapat det. Några konkreta saker till då. Alltså, nästan alla resebyråer har redan försvunnit, och läser någonstans att 43% av nationalekonomerna kommer att ha försvunnit inom 10-15 år. Taxichaufförer, hur länge kommer de finnas? Ja, absolut. Som många vet så använder vi också autopiloter, flygplan. Så småningom kommer det att finnas självkörande bilar, eller det vet vi redan idag finns Google Cars. Så småningom tror jag kommer också taxichaufförer att försvinna. Ja. Och alltså nya jobb då? Vi hoppas att det kan dyka upp nya jobb, kanske som vi inte känner till. Alltså, YouTube-kändis finns redan och programmerare finns ju redan. Vilka nya jobb kan det bli?
Det handlar ju väldigt mycket om att kunna lära sig hur man använder den här avancerade tekniken och vad tekniken används till. Delvis så kommer det också att handla om att utbilda sig på helt annat sätt i framtiden. Vi kanske kommer inte att utbilda oss en gång i livet och sen göra eller jobba med någonting i 30 år. Så här har vi exempel på personer som gör väldigt många olika saker som har utbildat sig längs vägen till olika saker. Och jag tror att det kommer att bli mycket mer naturligt i framtiden när vi kanske utbildar oss till 3 olika yrken. Mm. Och då kommer vi att behöva tänka om hela universitetsvärlden. Hur utbildar vi för framtiden? Du har med dig en liten fin vän upp på scenen som faktiskt ser ut som en klassisk robot verkligen. Som en Star Wars-film. Kan du berätta, vad är det för någonting? Det här är bara som ett exempel. En av robotar som finns idag och som är egentligen ganska liten och kan inte göra de här sakerna som vi gör i vår dagliga liv. Men tanken i framtiden utvecklar man robotar som liknar människor och har ben och armar och är kanske lite då längre. Varför gör man dem lika människor? Jag brukar alltid säga att har ni någonsin tänkt på hur ni skulle äta eller skriva om ni inte hade fingrar? Så världen runt omkring oss har byggts för våra kroppar. Och nu vill vi att någon annan ska komma och göra de saker som vi tycker är tråkiga. Alltså städa, plocka upp från golvet, torka bord och så. Så det är så praktiska skäl, inte för att vi ska fatta känslor för? Absolut. Så det handlar ju väldigt mycket om att kunna interagera med den omgivningen som är byggt för våra kroppar. Och då måste man på något sätt efterlikna lite av den förmågan vi har. Men utvecklingen går snabbt och den går också mot såna här så kallade autonoma robotar. Yes. Sociala robotar. Mm. Kan du berätta om det? Det handlar ju väldigt mycket om att robotar ska kunna tolka känslor för att de ska kunna interagera med människan på ett mer naturligt sätt. Nu har du pratat lite om de här dammsugarna och gräsklipparna och allt det där. De tolkar ju inga känslor. De har ju en uppgift och utför den uppgiften. Men vi pratar ju inte med en sån robot eller så. Så att om i framtiden vi ska göra de här sakerna lite mer roliga, som till exempel om det är någon som bor ensam hemma och bara behöver någon att prata med, så ska roboten inte prata om en och samma sak varje dag. Det kanske blir så i äktenskapet ändå. Men man vill ju ändå att den här roboten ska kunna lära sig, känna lite hur du mår. Nu tänker jag på mig och min man. Jag bryr mig så väldigt mycket hur han mår kanske. Men alltså det här att roboten ska kunna förändra sitt sätt att vara beroende på hur du är eller du mår. Men är det också så, jag tror jag läste någonstans att de kan lära sig av varandra om de är uppkopplade på någon form av gemensamt mål. Mm. Så om någon robot, till exempel går till storkomiker och drar ett skämt för sin ägare eller vem du är, sin vän eller vad man säger, och sen funkar inte det skämtet, då lär sig den andra roboten att det funkar inte, och sen på så vis liksom utvecklar. Ja, men det kanske funkade inte för den publiken. Det kan funka för någon annan publik. Men det handlar ju väldigt mycket om att robotar ska kunna lära sig på samma sätt som vi gör, från erfarenheter som vi utbyter. Så att det är samma sätt att tänka. I filmen I, Robot från 2004 så vänder sig en hel armé av robotar mot människorna. Mm. Och när jag såg den så tänkte jag liksom, det där kan ju aldrig hända, för robotar gör ju bara vad människor har programmerat dem att göra. Men samtidigt så kan ju datorer alltid hackas. Mm. Så hur otroligt är det scenariot egentligen? Nej, det är ju inte otroligt, men jag brukar ju säga att antingen som du säger hackas, vem hackas det av? En robot kanske eller en dator människa? Kanske en dator som har lärt sig av en dator när de blir smartare än vi, eller? Ja, och det måste finnas alltid en anledning för att en robot eller en dator ska behöva göra det. Alltså det måste finnas de här drivesen. Varför vill man? Skydda oss själva kanske? Ja, kanske. Ja, så det är inte helt omöjligt. Vad säger du, Göran? Ja, jag sitter och tänker på att den här filmen I, Robot, den byggde egentligen på noveller från 1940-talet av en science fiction-klassiker som heter Isaac Asimov, som han älskade framtiden och han älskade robotar. Och han hatade historier där robotar var skurken. Han tyckte att det var ett Frankenstein-komplex som vi måste göra oss av med. Robotarna är aldrig skurken. Så att han formulerade ett antal lagar som robotar måste följa. Det är i princip 3 lagar. En robot får inte skada en människa. En robot får inte genom passivitet orsaka människors skada och så vidare. Och vad det handlar om där, vad jag begriper, det är att han helt enkelt menar att maskiner måste lära sig etiskt tänkande. Inte bara 1+1=2, utan också vad är det minst dåliga beslutet i en jobbig situation, vilket är en helt annan slags fråga. Och det lustiga är att det är, vad jag begriper, här får du rätta mig om jag har fel, men det är
det hållet vi går. Alltså med de förarlösa bilarna så hamnar man i situationer där, ja, det är klart att en förarlös bil måste lyda trafikreglerna. Det är ett grundkrav. Å andra sidan, i en extrem situation kanske det är bättre. Man kanske kan rädda liv genom att köra av vägen eller köra mot enkelriktat. Då måste man kunna ta det beslutet som maskin på en bråkdel sekund. Och då är frågan, vem är juridiskt ansvarig? Det sitter ju bokstavligt ingen vid ratten. Så att det är svåra frågor. Absolut, men sen är det också hur vi som människor upplever. Jag menar, om någon annan människa gör fel så säger jag förlåt, jag menade inte. Så har vi lättare att förlåta än en maskin som vi har vissa förväntningar på ska göra rätt hela tiden. Och det, jag tror att det är vår personliga, alltså hur vi känner när någon säger förlåt, jag menade inte. Om en maskin säger det, alltså dammsugaren som har kört över någon jättedyr vas eller någonting. Ja. Ja. När vi nu har en robot här på scenen ändå, när du är här, tänkte vi kan köra lite experiment. Vi behöver två från publiken som kan komma upp och vara med. Funkar det? En i alla fall. Man behöver inte programmera roboten. Någon säger ja, bra. Det, ja. Kom igen. Bra, då ska vi ta här. Ställ oss här. Vad heter du? Tobias. Vad jobbar du med? Det skulle inte du fråga. Ja. Jag är elingenjör. Bra, för vi ska nämligen kolla hur pass mycket ditt jobb i farozonen då. Som du rent konkret kan säga, de tre vanligaste arbetsuppgifterna på dig för en dag, så får Danica svara hur pass, om robben kommer kunna ta över det eller inte. Rita ritningar, svara på mejl och hantera jobbiga projektledare. Vi tar bakifrån då, hantera jobbiga projektledare. Ja, jag tror att det jobbet kommer att kunna försvinna, för att nu finns det faktiskt ny forskning som säger att det är lättare att använda en robot som chef som tar de svåra frågorna, som till exempel att någon inte tvättat sig tillräckligt mycket och gör det inte så roligt för andra på jobbet. Det är mycket lättare för en robot att säga det än för en människa, för att vi tar inte illa upp på samma sätt om en maskin säger det. Och vad var det, mail? Ja. Ja, mailhantering, absolut. Jag tror att lite baserat på om man vet hur du brukar svara på mail till vissa personer, så skulle man kunna tänka sig en automatiserat program som svarar på mail som ser ut på ett visst sätt. Och var det sista, dra elledningar? Ja, nästan på, fast på papper då. Jag har ritningar över elskåp och så. Precis, vad säger du om det? Ja... Kanske lite svårare om man behöver mycket erfarenhet på vad som är bra eller vad som är dåligt. Eller, ja, jag tror att man måste ju också göra lite forskning så att man vet, liksom, ta fram information. Så att, nej, jag tror att det blir svårast. Ja, känns du säker eller känns du som att ditt jobb är liksom lite halvosäkert? Vad säger du själv? Ja, jag tycker nog en halvsäker i alla fall, men jag uppskattar särskilt det där med alltså att slippa svara på mejl. Eller hur? För jag känner mig oftare som en robot. Behåller du de idag, delarna alltså, som du tycker är roliga? Absolut. Ja, lite förhoppningsfullt ändå. Tack så mycket. Och det är till slut, Danica. Roboten och framtiden. Ska vi mest vara rädda eller mest vara förväntansfulla? Ja, jag tycker att man ska vara positiv och öppen till ny teknologi och sen inte vara rädd att robotarna kommer att ta över. För att jag tror att på samma sätt som väldigt många jobb har redan försvunnit och inte finns längre, alltså jobben som fanns för 50 år sedan, så kan vi inte ens ana vilka nya typer av jobb kommer att finnas i framtiden. Det är väldigt svårt att säga. Så att jag tror att det är viktigt att vi accepterar teknologin som hjälper till och underlättar för oss i vårt dagliga liv. Vad heter din robot förresten? Vad heter den? Toad, den här. Ja. Toad. Då säger Toad. Tack till Dannis och Toad. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi ska fortsätta prata om jobb och framtid. Och då har vi kommit till Everdals paradox. Eller något ord till Göran Everdal. Ja, vi ska släppa robotar och filmer och framtid. För tillfället. För tillfället. Ja, jag vet inte, jag skulle nog inte kalla det för något så storvulet som Everdals paradox. Men det är mer att det finns en motsättning som jag tycker att man inte riktigt pratar om på arbetsmarknaden. Det är att det finns en väldigt klar signal från politikerhåll att vi ska behålla jobben längre. Vi ska fortsätta efter pensioneringen. Och ju längre desto bättre. Därför att det finns ändå ingen pension att hämta ut.
Så att det är det ena budskapet. Det andra budskapet är att arbetsgivarna är helt ointresserade av att man ska fortsätta jobba. De vill ju ge en avgångsvederlag och ibland inte ens det. De vill ju snabbare man försvinner desto bättre. Så då frågar man, hur löser man? Det finns ju väldigt, ja, det är helt enkelt helt två olika verkligheter från arbetsgivarsidan och från politikersidan där. Och då har min tanke där, mitt anspråkslösa förslag, det är liksom att saken är den att arbetsgivarna vill ju helst anställa supervälutbildade 25-åringar. Det är liksom det perfekta. Med lång erfarenhet. Vad säger du? Med lång erfarenhet. Med lång erfarenhet. Och de finns ju inte, därför att de håller på att läsa enstaka kurser i litteratur som jag. Så att de där välutbildade unga människorna är inte så jätteunga. De är 35 ungefär när de har fått lite arbetslivserfarenhet och är färdiga med utbildningen. Vad gör man när man är 35? Man bildar familj. Det är exakt då man inte har tid att få det där krävande jobbet som man kan få. Så att mitt förslag är att det är helt enkelt livspusslet. Det förkättrade livspusslet som lägger hinder i vägen. Så mitt förslag är att man byter ut livspusslet mot någonting mer tredimensionellt. Alltså mer som Rubiks kub, någonting man kan vrida och vända på lite friare. Så att till exempel så kan man kanske gå i pension redan vid 35 när man får barn och verkligen behöver sin tid. Och sen så kan man komma tillbaka till arbetsmarknaden när man är 40 kanske och inte vill något heller än att slippa liksom gå vad omkring i blöjor hemma. Det här är en annan variant av 6 timmars arbetsdag. Ja och nej skulle jag vilja säga, för då finns det utrymme för den här äldre sidan av ekvationen. Det kommer försvinna en stor del av de arbetsföra och de kan ersättas av de som är över 65. Så jag tycker vi har löst det här. Vad säger Gunnar om Everdahls paradox? Det vore hemskt om jag inte hade fått gå till jobbet medan barnen var små. Ja. Men det blir alltså färre arbetstillfällen framöver, 75%. Nej. Hela den tanken är galen. Och lyssnade du på vad Danita sa, så sa hon inte det. Utan hon sa att då kommer vi att göra andra grejer. Alltså vi har haft, ända sedan Spinning Jenny, så har vi haft den ena maskinen efter den andra där folk har befarat just de här grejerna. Vi hade gårdarna på Österlen i Skåne där det var normalt att det fanns 100 människor som jobbade och sen så gick man ner till en eller två. Allt det här har vi fixat. Vi har börjat göra andra grejer istället. Men som Danita sa, vi vet inte vad det är för andra grejer vi kommer att göra. Men någonting blir det. Så att jag menar, den här rädslan för att det ska gå åt skogen när det inte behövs några fotomodeller längre. Det är vad folk skriver om för att komma in på DN Debatt. Och DN Debatt går på det varje gång. Det är skönt att du är så positiv. Verkligen. Men om man då ska säga så här, för redan nu är samhället ganska segregerat. Och hur ska man då i framtiden kunna undvika att det blir ännu mer skillnad mellan de som kan och har saker och de som inte kan och inte har saker i ett framtida samhälle som är mer kunskapsbaserat och mer utvecklat? Vad säger ni om det? De skillnaderna är mycket mindre idag än de var för 50 år sedan. Så positiv igen? Ja. Alltså det är felet med att bli historiker. Att man kan liksom inte riktigt uppröras. Man har lärt av historien? Ja, och man vet att det var mycket jävligare då. Ja, men om vi då skulle säga, leka med tanken ändå att det finns någon poäng så med Dannys kollega Linda Johansson som i boken Äkta robotar ändå tror att det kan bli 75% arbetslöshet. Ja, hon har fel. Ja, men, jo, du säger det. Men om det skulle vara så att hon har rätt, bara för att leka med tanken lite grann. Anna, vad ska vi fylla våra liv med om vi inte längre jobbar? Ja, men det är ju verkligen frågan. Men jag håller med Gunnar där. Vad skötsingen? Någonting kommer vi att göra. Vi kommer inte bara gå omkring som zombies och jag har ingen jobb och 70% och 20% jobbar. Jag är inte heller där alltså. Nej, men, ja, men det kan ju bli jätteskönt. Det kanske blir som Nej, men vad ska man göra blir utopia. Jo, men man kanske kan umgås med sina kompisar, med sin kärlek. Man kan spela mycket squash. Man kan ha det bra helt enkelt. I 80 år. 90-100 år. Men det är inte på något sätt fullständigt oundvikligt att det måste bli någon form av arbetsdelning. Alltså ja, men så har vi gjort hittills. Mm. Alltså, ja. Jag menar, om man skulle ta och flytta sig 200 år tillbaka
och beskriva för dem vad vi håller på med om dagarna idag, då skulle ju inte de köpa det som några YouTube-kändis. Riktiga jobb. Nej, alltså, men vi tycker att det är jobb. Och folk kommer om 50 år att göra väldigt konstiga saker. Men de kommer att tycka att det är jobb. Och betala varandra för att göra det. Hur befängt vi än skulle tycka. Kinderäggsöppnare. Typ. Där, samtidigt måste man säga att som läget ser ut idag, genom datorisering och robotisering så försvinner stadigt jobb, arbetstillfällen. Och folk förlorar jobbet ungefär vart 50 år i den här bubbelekonomin, så är det väldigt praktiskt och enkelt att sparka folk när ekonomin går förhanders. Och många av de jobben kommer ju inte tillbaka, och det är ju en massa som är permanent arbetslösa. Så att, inte så att man ska måla allting i svart, men det är ju en massa människor som har förlorat jobben och har ohyggligt svårt att få dem tillbaka. Ja, och så har det alltid varit. Och det finns liksom de här som förlorade sent i livet eller som har en väldigt dålig bas att stå på, och där måste man då fundera på. Men för de som liksom växer in i arbetslivet har det för det mesta alltid funnits jobb. Men visst, vi har haft omställningsarbetslöshet sen väldigt lång tid tillbaka, och det kommer vi också ha i framtiden. Vi kan vara eniga om att det är svårt att sia om framtiden, och då någonting i filmvärlden så gör man ju det ofta, och gör han då som kunnig inom film. Vilken film har bäst spått framtiden? Ja, jag skulle säga att det är nästan ingen film. Det är väldigt svårt att hitta någon film som hittat någon slags helhetsbild. Så kommer världen att se ut, därför att det finns för mycket, hur ska vi säga, rörliga delar. Det finns så mycket som kan gå fel i, om när man gör sån spådom. Däremot så finns det ett mindre antal filmer som har varit väldigt duktiga på detaljer. Alltså saker som har blivit en del av vår vardag som de rimligtvis inte kunde ha vetat säkert. Och då tycker jag det finns två filmer som man kan nämna. Och den ena är då 2001, ett rymdäventyr av Arthur C. Clarke och Stanley Kubrick från 1968. Det är ju så att vi har inte skjutit trafik till månen som i den filmen. Men det är en massa små detaljer. Alltså de var så korrekta i den filmen så att det har blivit en del av rättegångar om patentintrång. Alltså de hade läsplattor i den filmen till exempel. Så att när Apple stämde Samsung för en 5-6 år sedan för plagiat, då kunde Samsung försvara sig med. Det fanns redan i 2001. år 1968. Och även bildtelefon där, alltså Skype, som vi känner det som idag. Det finns i 2000. Det är fantastiskt. Ja. Vilken film har varit sämst? Jag skulle vilja säga i stort sett alla filmer. Om man tar filmer som Apernas planet till exempel. Där jorden går under och människor lär sig prata. Det är en väldigt, det är en kul film tycker jag. Den är bra som satir. Men däremot alla de här världens undergångfilmerna, som det finns ju många som helst när folk åker runt i ruiner. Alltså världen envisas ju med att överleva. De här, det är lite grann som du pratade om. Att de här problemen blir lösta. Dessvärre får man säga för dystoperna. Sen är det inte för sent än. Alltså världen kan spränga i luften. Ja, men alltså, det vet vi inte. Världen envisas med att överleva. Men ja, filmmakarna envisas med att göra dystopiska framtidsfilmer. Varför är de alltid så dystopiska nästan? Det som finns en jättetråkig teknisk dramaturgisk svar på det, nämligen helt enkelt att det är spännande med konflikt, och det blir det liksom när det är dystert och mörkt och allting sånt där. Sen finns en annan sak att man kan skoja om att världen överlever, men jag läste en intressant tolkning av Mad Max-filmerna, ni vet Mad Max och Road Warrior och så med Mel Gibson, som utspelar sig i framtida Australien efter katastrofen när folk tar livet av varandra i jakten på bensin och bensindunkar. Och det finns de som har börjat dra paralleller till hur samhället kollapsar i Darfur och med IS och sånt där. Alltså om man ser på det här liksom stamkrigen kopplade då till världsekonomin som har uppstått där, så är det inte så långt ifrån Mad Max. Så att om man tänker lite längre så har de också någonting att ge. Och Gunnar då, om vi vänder blicken bakåt, du är historiker då. Kan du ge exempel på yrkeskategorier som har varit stora som helt har försvunnit? Ja, när jag gick på högstadiet på 60-talet så hade vi en sån där tabell i boken över de vanligaste jobben. Nummer 5 på kvinnosidan var stansoperatriser. Ja. Vad sa du? Stansoperatriser. Är jag dum? Känt tjänstemannayrke. Ja. Slå hål i hålkorten. Satt och stansade små. Men var det ett kvinnojobb? Det fanns inte operatörer, utan det var operatris. Ja, ja, okej. Okay. Men alltså det var så stort var det i Sverige på 60-talet att det låg som nummer 5 bland kvinnorna. Jobba med telefonautomater måste vara ett utdöende yrke också.
antagligen. De tog bort den sista häromdagen, såg jag. Vilket jobb, om ni tänker så här, vilket jobb skulle saknas av ingen om det försvann? Som finns idag. Vadå? P-vakt. Ja, P-vakt, ja. Telefonförsäljare kanske. Telefonförsäljare, men det tar sig över av robotar. Man kan bli uppringd av en telefonsvarare, fast då är det ju inte en svarare utan tvärtom. Det är en telefonsamtalspåbörjare. Ja. Men, ja. Men då blir man inte mindre irriterad om det ringer en robot och ska sälja en människa, vad tror ni? Jag tycker det är toppen, därför att då kan man lägga på med gott samvete. Det sitter inte någon stackars 18-åring som liksom... Nej. Alltså får jag vara oerhört inkorrekt och säga att jag skulle önska att några av dem som blir arbetslösa blir p-vakter. För att? Hålla se hur folk parkerar bara. Ja, alltså jag har aldrig förstått varför man behöver parkera fel. Jag har gjort det en gång. Och det var när jag skulle till SÖS därför att det var ett barn på väg. Då ställde jag bilen fel. Men agget mot lapplisen handlar ju inte om att man ska inte parkera fel. Det handlar om att de kan stå och tajma och 3 sekunder över så går de fram och lappar. Ja, det tycker jag. Det kan de gott ha. Okay. Det är deras jobb. Alltså. Då så. Jag håller utanför den här infekterade debatten. Ja. Framtiden på arbetsmarknaden må vara oviss, men för första gången sedan Ingvar Carlsson på 80-talet så har vi faktiskt en framtidsminister i Sverige, Kristina Persson. En kompis till dig, va, Gunnar? Jag känner henne, ja. Du känner henne. Är hon trevlig? Ja, oh ja. Det är en väldigt besjälad människa som vill väldigt mycket, och det är roligt att hon har fått ett utrymme att kanske föda in en del ovanliga grejer. För hon har inte lyssnat på dig och dina tankar, för hon är nämligen orolig över framtidens arbetsmarknad. Så här säger hon till exempel när hon ska kommentera en lista med jobb som antas kommer försvinna. Teknikutvecklingen går oerhört fort, och jag tycker att det är viktigt att man förstår vad det är som händer och att man då kan förhålla sig till det med politiska åtgärder. Då undrar man ju, vilka politiska åtgärder skulle kunna sättas in för att stoppa den fortsatta utvecklingen av robotar? Hon skulle nog säga att det var kanske inte så hon menade. Ja, men hon säger det. Jo, men alltså, du är så kinkig. Folk uttrycker någonting, och det är inte alltid som det man uttrycker pallar att bli läst och citerat. Nej, jag kanske tar för sen. Vi ska gå in bara lite sidospår med henne. För att det är inte just att hon säger sig vara lite bekymrad över robotutvecklingen som gör framtidsminister Kristina Persson speciell, utan att hon säger sig ha levt ett tidigare liv. Så här har hon sagt. Hon borde bli dåtidsminister. Ja, men faktiskt. Snyggt. Hon har sagt så här: jag har i djup meditation upplevt det som brukar betecknas som tidigare liv. Det här sa hon i SVT-programmet Striptease 1997. Och ska försöka bena ut, det här är sidospår som sagt, men lite roligt. Bena ut hennes CV. Det är inte helt lätt att hänga med här. Men då sa hon så här: på 1300-talet så blev hon ihjälslagen, endast 19 år gammal. På 1800-talet så var hon en torparhustru i Finland. På 1900-talet var hon en man som bland annat hade en del kontakt med Raoul Wallenberg. Är det någonting som du brukar prata om det här när ni träffas? Nej, men å andra sidan så jag kommer av 8 generationer schartauanska präster. Så att jag har inte så himla mycket att berömma mig av i den väg. Nej, men hon sa i alla fall så här: jag fick väldigt tydliga associationer till Raoul Wallenberg i drömmen. Det var naturligtvis inte Raoul Wallenberg. Han dog efter jag var född, som vidare. Ja, en diger meritlist i alla fall. Nu är hon framtidsminister. Då undrar jag, om ni var framtidsminister, vad skulle ni göra? Anna? Men alltså, jag tycker det är så konstigt med framtidsminister. Framtiden finns väl med i allt. Det kan väl inte vara någon speciell minister. Ja, men nu är det det. Ja, men jag skulle inte vara. Jag skulle vara historieminister. Som du blir utsett till dåtidsminister. Som du skulle, om Stefan Löfven skulle tack. Fråga dig, hur säger du? Nej, det vill nej, jag inte. Tack, jag vill inte. Nej. Jag vill vara historieminister i sådana fall. Och jobba mer med det som Gunnar gör. Och plocka fram det som har varit bra och det som har varit dåligt. Och dra slutsatser av det. Och Gunnar, vad skulle så du säga? Extremt tråkigt. Nej, men alltså, jag tycker det skulle vara rätt kul att få gå runt och liksom vara legitimerad besserwisser och säga att det här har ni inte tänkt på, det har ni inte tänkt på, det har ni inte. Det skulle passa mig perfekt. Mm. Ja. Det skulle passa mig också i och för sig, vara besserwisser. Ja, det första jag skulle göra var att
försöka få någon människa att svara på vad en framtidsminister faktiskt gör. Ja, alltså, jag, den här frågan visste vi att vi skulle få. Så jag har googlat som besatt. Vad gör en framtidsminister? Det finns ingen definition på webben. Socialdemokraternas hemsida har inte en susning. Så att det är lite grann den där, vad fan gör de i banken efter tre frågan? Vad fan gör en framtidsminister? Ja, jag har ingen aning. Fast det är ju spännande, jag menar, att ha framtiden som ansvarsområde. Det är stort. Det är stora grejer. Det är det. Och Görans, vi hörde tidigare Görans paradox, här kommer Görans ok. Han är med i ett program som heter Spanarna i P1. Och där säger de om framtiden. Så nu, Göran, ska du få äran att sammanfatta vad vi har kommit fram till. Du har lite olika vad man har tyckt sådär, så att det blir en svår uppgift. Varsågod. Det är en svår uppgift. Men det verkar ju som att, ja, vi har fått lära oss att robberna kommer att bli bättre. De kommer inte att bete sig som fyllon på heltäckningsmattan längre, som de första dammsugarroboterna gjorde. Och det måste vi förhålla oss till på olika sätt, både på arbetsmarknaden och i vardagen. En sak som jag kommer att tänka på, om man tänker riktigt långt in i framtiden, då skulle jag vilja planka en alldeles utmärkt science fiction tv-serie som heter Battlestar Galactica, som tar upp precis sådana här frågor, fast ur ett väldigt, hur ska vi säga, andligt perspektiv. Där finns det robotar som är mänskliga, de går inte att skilja från människor, de är en slags androider. Och det som händer med dem är att de blir religiösa fanatiker, för en del av deras programmering är att de vill att tillvaron verkligen ska gå ihop. De är rationella, och det enda rationella lösningen är att hitta ett bakre sammanhållande system som för dem då blir religiositet. Så att det kan hända att vi kommer gå ut på torget och så kommer det stå någon frälsningsarmé-robot där med sin tamburin och be oss att bidra lite. Ja, snyggt. Det är min framtidsspaning. Anna, har du någonting att komplettera den med? Nej, jag bara, det vore ju rätt fint. Du bara njöt. Jag tycker det vore rätt fint. Gunnar? Nej. Nej. Då tackar vi för idag. Tack Göran Everdahl, Anna Allerstrand och Gunnar Wetterberg. Har ni som lyssnar några frågor så kan man gå in på pensionärsvarning.se. Där finns all information som man kan tänka sig. Den här podden produceras av Filt Hinterland och Ester Stockholm för PTK. Där Anna Allerstrand kommer vara den främsta pensionsexperten för all framtid. Jag heter Olle Palmlöv. Hej då. Tack. Tack.